Det går bra att importera frågor från It's Learning till en frågebank på Canvas. Allting blir inte perfekt och du behöver verkligen läsa igenom importen sen och kontrollera så det stämmer. Men det är ändå väldigt mycket effektivare än att sitta och kopiera fråga för fråga. Och så här gör du för att hämta ett helt gäng frågor och lägga till i en frågebank. Jag har öppnat det testet på It's Learning som jag vill hämta och då klickar jag på fliken frågor. Och här kan jag nu välja att markera alla genom att klicka på den översta lilla rutan i raden eller att bara bocka för de frågor jag vill ha. Om du har stora komplexa test med många kategorier i så kommer det att bli mest effektivt att exportera kategori för kategori. För om du vill använda slumpade frågor så är det smidigast att ha dem i varsin frågebank. Men i det här fallet är det ett väldigt enkelt test. Så jag tar alla frågor på en gång och väljer exportera. Och det tar bara en liten stund och så har jag fått ner den här exportfilen. Sen tar jag och växlar över till Canvas. Och här skulle jag kunna importera dem i vilken kurs som helst. Men eftersom jag har ambitionen att jag ska importera många av mina frågebanker så har jag valt att göra en helt ny, helt tom kurs som jag har kallat för mina frågebanker. Och där kommer jag att ha alla mina frågebanker. Och den kursen kommer jag ju aldrig att släppa in några studenter i. Utan den kommer att bli min förvaring av frågor. Så jag öppnar min nya tomma kurs mina frågebanker. Och sen rullar jag allra längst ner i menyn där det står inställningar. Och här där det står inställningar så väljer jag importera kursinnehåll. Och i den här importen så ska jag välja att det är innehållstypen QTI-zip-fil. Och sen ska jag hitta den filen som jag nyss har laddat hem. Så jag klickar på välj fil. Och jag gissar att den ligger i hämtade filer. Och det gjorde den. Så jag markerar den och väljer öppna. Och sen ska man egentligen kunna välja frågebank här eller välja att skapa en ny. Men jag har inte fått det att funka. Så att istället så klickar jag bara på importera. Så får jag döpa frågebanken i efterhand. Så jag klickar på importera. Och då ser jag här att min import är köad. Och nu står det att den är färdig. Och då gäller det ju nu att hitta frågorna jag nyss importerade. De är rätt så väl undangömda. Och de hittar jag om jag klickar på quiz. Och sen går upp här i kanten och klickar på de tre prickarna. Och väljer hantera frågebanker. Här finns min import. Och det första jag vill göra är att fixa till namnet. Så jag klickar på den lilla pennan och så döper jag om den. Så. Nästa sak då är att jag måste titta igenom frågorna ordentligt och se så att det funkar. Så jag klickar på rubriken så kommer jag in till frågorna. Och sen klickar jag även på visa frågedetaljer för att se alltihopa. Och då ser jag här på min första fråga att det har gått alldeles utmärkt. Jag har fått in både frågan och bilden och rätt svar är också markerat här. Så den kommer att funka utmärkt. Att det står multiple choice här uppe i rubriken är bara som den talar om att den har identifierat det som en multiple choice-fråga. Det här kommer inte studenterna att se och om jag vill kan jag ändra rubriken men jag låter den bara stå kvar. För den spelar egentligen ingen roll. Men den frågan har blivit precis som den skulle. Och även nästa fråga ser helt rätt ut. På sista frågan ser det inte rätt ut däremot. För det här var ju en 5-poängsfråga och den har bara blivit värd 1 poäng. Så jag klickar på den lilla pennan för att se vad som har hänt. Och då ser jag att det har blivit en uppsatsfråga vilket är helt rätt översättning. Open Answer på Islani ska bli uppsatsfråga på Canvas. Och här uppe kan jag nu ändra poängvärdet och sätta att det ska vara 5 poäng istället. Och sen får jag rulla lite längre ner och välja att uppdatera frågan. Och nu stämmer den också. Nu finns det 2 sätt att gå vidare med det här. Det ena sättet är att jag gör en ny quiz direkt här inne bland frågebankerna.
och sen går in i en annan kurs och hämtar den quizen. Men jag skulle vilja kunna hämta frågorna direkt in till vilken kurs som helst. Och det går alldeles utmärkt att göra om frågebanken är döpt så jag känner igen den och om frågebanken är bokmärkt. Så jag tar och väljer att jag vill bokmärka den här banken. Det går att göra när jag har banken öppen. Det går också att göra i det här läget om jag är på quiz och hanterar frågebanker. Så kan jag också bokmärka genom att klicka på den här lilla vimpeln för att tala om att det ska vara en bokmärkt frågebank. Och nu när jag har hämtat in frågorna och bokmärkt frågebanken så kan jag faktiskt hoppa till vilken kurs som helst på Canvas. Jag tar till exempel den här kursen som jag håller på att utveckla. Och inne i den här kursen så kan jag välja att jag vill lägga till ett quiz. Jag klickar på plustecknet och väljer att jag vill lägga till ett nytt quiz. Och så väljer jag lägg till objekt. Och sen klickar jag på själva namnet för att redigera quizet. Och på knappen redigera för att komma åt och lägga till frågorna. Här har jag ju två flikar. Den första fliken är instruktioner till studenterna och längre ner kommer olika inställningar för quizet. Till exempel om man ska få lov att göra det flera gånger eller om det ska göras på tid och sådana saker. Jag tar faktiskt och går direkt på frågorna så jag klickar på fliken frågor. Och sen så väljer jag knappen hitta frågor. Och då ser du att här får jag upp min frågebank från KRA frågebanker i och med att den var bokmärkt. Och jag kan bocka för bara någon viss fråga eller så kan jag bocka för här att jag vill välja alla frågorna. Och så väljer jag lägg till frågor. Och tittar vi ner här nu så har jag fått in alla frågorna och de har fått rätt poäng för det fixade jag ju inne i frågebanken. Så jag sparar det. Och ska jag nu göra detta helt klart för studenterna så måste jag ju även lägga till de där detaljerna. I så fall väljer jag redigera en gång till. Och sen så skriver jag eventuellt instruktioner här. Jag hoppar över det här just nu. Och sen väljer jag inställningar. Betygssättsquiz, det stämmer. Jag vill gärna blanda svaren i flervalsfrågorna. Jag vill inte sätta någon tidsgräns på det här. Jag vill inte tillåta några flera försök. Jag vill att studenterna ska få se de korrekta svaren. Jag vill att de ska få se alla frågorna på en gång så jag bockar inte för denna. Jag vill att alla studenter ska göra quizet och jag klickar på spara och publicera. Och om jag nu klickar på förhandsvisa så kan jag se hur det här quizet kommer att se ut för en student.